siempre los padres y les dijeron yo estaría el humor un poco era los padres y dos tintió viste en la telita pizza her a su gente ya nos comentaba la pizza por morón en el insombro frucost men vi har inte så mycket annat just nu och ni hör på mig, jag är lite förkyld. Ah, jag har så ont i halsen, jag sväljer och ont i huvudet, alltså det är... så men jag måste fortfarande gå på skolan för min pappa jobbar och ja. Men strunta i det, den här videon handlar när jag äter pizza. Det här är lite halva men här är den hela för jag har den ätit från den andra. Och det är en champignon och skinka, men jag tog bort champignonerna, jag hatar champignon. Så vi går illa av det. Men ja, nu ska vi testa här. Lite napparon. Så, nu ska ni se. Alltså det är väldigt gott, men champignonsmaken kommer också för man har tagit bort dem, men de har suttit fast här. Det är det jag inte gillar. Men annars är den jättegod. Jag ska bara visa dig vilken låda det är som jag köpte den. Den här. Ser ni? Det är rustika, royale ham och mushroom. Det är från Dr. Oetker som ni ser här. Dr. Oetker. Japp, så det var därifrån jag köpte den. Nu ska vi ta vår andra pizza. Som är krispig, tror jag. Här är den. Oj, oj, oj. Här hade jag på att missa en champignon. Den ska jag inte äta. Oj, det är massor med champignoner ser du. En till. En till. Alltså den är väldigt crispy. Det är det som jag gillar. Kolla här, den är väldigt crispy. Ser ni? Den där osten. Ja, det här. Vänta. Nu. Jättekrispis på den sidan. Jag ska bara fälla. Jag tar lite saft då, päronsplitter och det heter.
över glaset. Då ska jag ta den här. En liten freeway päronsoda. Oj. Det skrämde ihjäl mig. Okej, här har vi lite päronsoda. Vad är det här? Okej. Tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal och likea den här videon. Så ses vi i en annan video. Hej då.